Förra gången så pratade vi om ljud. Nu är det dags för ljus. Och det här är lite intressant, för video är ju egentligen vad vi ser och vad vi hör. Som fotograf är det lite ironiskt att jag då hävdar att det vi hör är viktigare än det vi ser. Men video är egentligen det. Vad vi ser och vad vi hör. Och det är liksom värt att komma ihåg då att det här är fortfarande, alltså nyckelordet i det här, det är fortfarande telefon. Alltså kameran i den här är väldigt, väldigt, väldigt liten. Alltså den är pytteliten. Så allting jag pratar om idag när vi pratar om ljus, så ska man ha det i bakhuvudet att det är utifrån mobilens förutsättningar. Det finns alltid större, fetare sensorer och dyrare kameror. Men då blir det för er som det här att, ja men då blir det stort och tungt. Det är mycket att släpa med sig. Det är mer inställningar, mer saker som krånglar. Det jag är så förtjust i med mobiltelefonen, det är dess enkelhet och sen att man alltid har den med sig. Alltså att kunna vara opportunistisk i videoproduktion, det är ganska svårt. Alltså att det här bara, wow, det här var en spännande bra grej. Rycker upp mobilen och gör en film om det. Det gör vi inte så ofta som vi kanske borde. För att det blir liksom så här, vi är väldigt vana att jobba med just text och liksom de traditionella kommunikationsverktygen. Och det gör ju att då blir det väldigt mycket fråga om kontroll, ordning och rättstavning. Men det där att vara opportunistisk och entusiastisk, det är vi inte så ofta, utan det blir planerat och strukturerat och uppställt. Så att det är just dess tillgänglighet. Alltså vi har den i fickan, vi har den alltid med oss, och det gör att när vi springer på någonting, fan det där var lite spännande. Fan, det kanske jag skulle ta, kanske fler som tycker det är intressant. Då är mobilen så lättillgänglig. Och särskilt då i kombination med som headset-tricket som jag visade förra gången. Men, och här, det är ett stort men, det är en väldigt liten sensor. Och den huvudsakliga problemet som den ställer till med, det är att den är väldigt ljusokänslig. Det behövs mycket ljus för att den här sensorn som sitter i en mobil ska liksom fungera optimalt. Så fort det blir lite dåligt ljus eller det blir mörkt, ja men då blir bilden grumlig. Så jag ska försöka ge er tips och tricks idag om hur kan vi jobba utifrån mobilens förutsättningar. Och hur kan vi med ganska små justeringar och ändringar ge den bättre förutsättningar att göra jobbet. Så jag inte behöver släpa med mig de där 25 kilorna med utrustning för att ta den där bilden som ska vara med i 15 sekunder. Eller vad det nu må vara. Men dagens agenda, det var disclaimern om mobilvideo och i samband med ljus. Men innan vi börjar med att gå igenom agendan så känner jag att jag behöver göra mobilvideon ett försvarstal. Speciellt i den här situationen som vi är nu. Med det här att vi streamar från den här mobilen internt så att ni ska se i webbinariet. Så Cheyenne, rulla försvarstalet. Jag känner lite grann att jag behöver försvara mobilvideons goda rykte lite grann här. Och särskilt med tanke på att det kan vara jag själv som förstör det lite grann i de här live-demoserna som jag utsätter er för. För då streamar vi från mobilen internt inne på labbet till bildmixern och sen vad heter det, in i Zoom och sen ut på internet till er där ni sitter. Det blir väldigt många lager så att av transkodering, vilket gör videon att den inte ser så fin ut. Så om man gör det direkt som det här är, när vi spelar in i mobilen och sen kör det direkt till er, då ser det ganska snyggt ut. Så att den här videon är egentligen, vars enda syfte är, kolla vad fint det blir när man gör det som man ska göra och inte håller på och krånglar och går över ån efter vatten som jag gör för att visa er hur jag tycker att man ska göra. Så med det sagt, tillbaka till studion. Ja, alltså jag ville verkligen visa det här så att ni inte ska bli avskräckta för det ni ser på skärmen när jag gör live-demos i jämförelse med vad man kan leverera. För att även om jag dissar dess ljuskänslighet och att det är en liten sensor, så är det här en fantastisk grej. Alltså jag kan inte i ord uttrycka alltså vad häftigt det är att alltid ha en videokamera med sig. Alltså
första egna filmen jag gjorde, det var 15. Då var videokameran, den var så här stor, alltså axelkamera. Och så hade jag fått låna den här av lokal tv-stationen. Och så hade man en väska till den som var i den här sizen. Där det var en bandare i, alltså en VHS-bandare. Så man laddade den här det här var på samma sätt som gamla mobiltelefoner. Ni vet, den här släpbara batterierna. Fast här var det liksom en VHS-bandare och en axelkamera. Alltså att inte jag fick snedförslutning i ryggen och ser ut som liksom ringaren i Dotter Damm efter att ha släpat runt på den där en vecka. Det är fantastiskt. Jag var ju som sagt bara 15, så jag var inte så stor då. Anyway, det var en mobilvideo, ett försvarstal och bara så att, och att jag tycker det är häftigt. Det vi ska gå igenom idag. Vad är bra ljus? Till att börja med, vad är bra ljus? Vad innebär det med en liten sensor? Det har vi redan gått igenom, så det kan vi skippa sen. Konstljus, alltså det här med artificiellt ljus och när man liksom, vad kan man göra med det? Fönster, och var i rummet ska man ställa sig som fotograf? Och utomhus, och så inom parentes, hoppas på sol. Men det är inte så mycket sol här i Stockholm idag. Ja, vi kör väl igång. Vad är egentligen bra ljus? Alltså, till att börja med, jag tog ju fel glasögon idag. Bara notera de här skuggorna som blir runt mina glasögonbågar. Och då är ändå de här lamporna som jag har här inne väldigt trevliga. Men vi tar av oss dem där bara för att exemplifiera det här med vad är ett bra ljus? Vi kan börja med att ta bort det artificiella ljuset då. Det är mitt fuskljus. Ja, så mycket. Det här ljuset var det liksom som ligger på mig. Om jag nu istället svänger till ett par vanliga ljusrör. Det här är en normal rumsbelysning. Alltså, jag ställer mobiltelefonen här bredvid kamera. Så Ken kan svänga till den. Det här är ju liksom så här, normalt rumsljus. Jag blir ganska svart under ögonen. Jag får liksom skoja gläns i pannan. Jag får väldigt mycket, nu har jag ju liksom dessutom ljusrören bakom mig. Så att jag har ju liksom skuggorna. Jag får väldigt mycket skuggor här. Och där fick vi en artefakt i streamingen. Så, och det ser ni ju också här när ljuset liksom så här kommer snett bakifrån. Jag menar, man ser ju fortfarande projektionen snyggt, men det är ingen rolig bild. Alltså, och som vi då lägger tillbaka de här ljuspanelerna. För att liksom se vad som händer. Nu kommer ljuset från sidan istället, framifrån. Och träffar mig. Jag har ju fortfarande kvar det här blänket från ljusrören. Så låt oss släcka ljusrören. Och så ska jag slå på det här bakljuset som jag har också. Så det är ungefär samma ljusmängd, men det är en väldigt stor skillnad i det här, liksom så här, hur ni upplever mitt ansikte i förhållande mellan de här två, alltså ovanifrån ljuset och sidoljuset. Så ignorera det här att jag använder konstljus för att liksom visa det här, utan vi skulle lika gärna kunna göra det här med, och det var här jag hade hoppats att vi skulle ha ett starkt solljus utifrån. Så om jag tar mobilen och så ska vi tända vi taket igen. För nu har ni fått se exempel på sidoljus ovanifrån ljus. Och så släcker vi konstljuset och så tar vi fram det här draperiet här. Eller jag har ett fönster här vid sidan. Och bara här, kolla, när jag tog upp draperiet, vilket fint sidoljus jag fick här. Men jag har fortfarande den här utfrätt i pannan och jag har lite för mycket skuggor på den här sidan. Och det här är viktigt för att ansikten och ansiktsmimik är det vi tittar på först. Alltså när vi tittar på en bild och en människa i den, då scannar vi av ansiktet. Det är det första vi gör. Så att försöka få ansiktet och framförallt ögonen att framträda, det är väldigt viktigt. Sen om du filmar andra människor än dig själv, alla har en väldigt utpräglad fåfänga. Och den framförallt exponeras just av det här med påsar under ögonen. Att jag ser trött ut. Och det blir värre när jag har ljuset rakt ovanifrån. Så jag ville visa, om jag tar mobilen här. Och ska vi se hur, ska jag bara kolla.
det är en sån här sak jag egentligen skulle ha en fotograf till. Men nu är min fotograf upptagen med att bildproducera åt er. Och så nu är jag en armlängds från kameran. Och förmodligen jag är ganska mörk i ansiktet. Om vi låtsas nu är vi i en källare då. Men tänk er det här stora fina panoramafönstren. Eller det här stora fönstret med den där ljuvliga utsikten på utsidan. Som ni har på den här institutionen ni jobbar på. Och men det är fint. Då ställer vi vår huvudperson framför det fönstret. För då får vi med liksom så här fin känsla i liksom rumsmiljön. Då händer ofta det här. För att det är väldigt svårt att slåss med solen. Alltså vi har inte lampor nog för att liksom kunna konkurrera med solen. Så det här är... jag är mörk i ansiktet. Och det är ganska överexponerat där ute. Kameran försöker kompromissa. Men den har inte nog. Och här är ett ord som jag... Ni behöver inte komma ihåg det, men ni ska veta att det finns i alla fall. Dynamic range. Dynamic range är... utrymmet mellan det mörkaste i bilden och det ljusaste i bilden. Och här då, hur stort det här utrymmet är, det är egentligen då hur mycket sånt solen eller kameran kan hantera. En större sensor, dyrare kamera, större dynamic range. Men också tyngre kamera, omständigare kamera. Medan mobilen då har en väldigt liten dynamic range, vilket gör att som i det här fallet, det är inte en särskilt snygg bild. Sen blir den lurad också av vitbalansen. Dagsljus är väldigt kallt, det är väldigt blått. Medan konstljus och ljusrör och glödlampor och leddar, de är varma eller lite gröna i färgen. Och det ser ni här. Alltså jag är väldigt, väldigt röd i färgen nu i ansiktet. Medan det är ganska hyfsat normalt där ute. Så att mobilen har liksom, den har vitbalanserat, automatiken har vitbalanserat då, som det här heter, på... dagsljuset, eftersom det är mer distinkt. Och sen så tar den vad den får på här inne, och det gör att den är röd. Men vi bara vänder på det här. Alltså på samma plats. Jag tar och lyfter kameran och så bara på armlängds avstånd. Och så ställer vi kameran och så ska jag se om jag kan sikta in mig här utan att... Så nu pratar vi samma kvadratmeter. Häpp. Samma kvadratmeter. Och jag har bara gjort en 180 graders vändning. Jag är liksom hyfsat jämn i färgen. Solljuset från fönstret överröstar ljusrören här inne ganska mycket. Så att jag får en jämn exponering. Jag får inte lika mycket påsar. Alltså jag har ju påsar, jag vet det. Så vissa saker kan man inte göra någonting åt utan knivar. Men... Jag är inte lika påsig under ögonen som när det var ett ljus direkt ovanifrån. För nu kommer ju ljuset bakifrån kameran och skjuter rakt på. Jag får inte lika mycket skugga under näsan. Inte lika mycket skugga under hakan. Och framförallt, jag får en behaglig, realistisk hudton. Så dagsljus. Och just det här ljus från sidan. Dubbel tum upp. Alltså sök sådana platser. Och då, som fotograf, så ska jag ju alltid ha starkaste ljuskällan i ryggen. Vilket gör det jobbigt för de som står framför kameran. För de har ju då ljus rakt i ögonen. Men som som skådis eller presentatör så är det två egenskaper som du måste ha för att vara framgångsrik. Den ena är tålamod. Väldigt mycket tålamod. Hurry up and wait. Den andra är inte kisa. Orimligt bra kontroll i musklerna runt ögonen. Så att jag bara, jag kan stirra rakt in i solen i 10 minuter. Utan att röra en min. Jag är blind, men det gör ingenting. För er som inte känner mig, det var ett skämt. Så just det här med som fotograf. Ljuset, starkaste ljuset, alltid i ryggen. Och när du har artist, som då, the talent. Ska du alltid ha liksom, det starkaste ljuset rakt i ögonen. Nu behöver jag ta på mig glasögonen så jag ser vad jag ska gå vidare till här. Liten sensor, bra ljus, fönster var i rummet. Och konstljus är, alltså vi kan nämna det här med konstljus är, att en väldigt, alltså i teorin är det här med att använda konstljus inte så svårt. Men det har en tendens att sticka iväg väldigt snabbt och
låt oss säga, spiral out of control. Och jag ska bara gå tillbaka till liksom det här konstigt. Nu har jag, det här är en trepunktsljussättning optimerad för webbinar. Och det är ju egentligen då att jag har ett huvudljus där som är något starkare. Sen har jag min lättning på den sidan. Och sen har jag ett bakljus som liksom ska ge mig lite pop här på sidan. Och den missar mig nu, ser jag. Hang on. Vi körde igår och jag är betydligt mycket längre än den. Så, ja, lite grann här. Och poängen med det här är ju egentligen att ja, men vi vill inte ha ett platt ljus. Vi vill ha lite skuggor, men inte för mycket. Så bara för att exemplifiera det här så vi kan börja med min ljusmixer. Vi kan börja med vi plockar bort ena frontljuset. Och så kan vi bara låta det här bakljuset vara på. Det där lilla är min effekt liksom. Och det ska ju då ge mig lite känsla av att det är någonting bakom oss, ett fönster eller ett rum eller liksom så här. Så man, i praktiken vad det här ger, det är att det ger mig lite mer tredimensionell känsla. Om jag har bara en lampa, en frontlampa, vilket är ju en rimlig grej, då är det väldigt lätt att man hamnar här. Och jag skulle säga att det är lite för mycket. Alltså det är lite för mycket Fantomen på Operan drama kanske för en normal presentation. Framförallt får jag ju liksom den här skuggan blir väldigt skarp. Och sen det här. Och nu är det här en otroligt bra lampa. Just att den är stor. Den har ett raster på sig som riktar upp det så att det inte bara blir en jämn bombmatta av ljus i hela rummet. Och sen har en extra softning på den här LED-panelen. Och det gör ju just att även fast jag bara har en lampa så är det ett hyfsat behagligt ljus. Hade jag bara haft den nu så hade jag ju då ställt den närmare kameravinkeln. Ja? De vill se lamporna och positionen, säger de här. Det kan vi fixa. Redo? Så här är ju liksom det jag pratar om, det här med det här rastret som är framför här. Det riktar upp ljuset så att det går åt ett och samma håll. Annars när man normalt har såna här paneler, då blir det ett väldigt brett ljus. Och då blir det väldigt ojämnt i kanterna, men det slaskar väldigt mycket. Och det innebär ju då att jag får ljus där jag inte vill ha det. För våra ögon är faktiskt så att vi söker oss till det ljusaste i bilden. Först scannar vi av bilden och så hittar vi det som är ljusast och sen börjar vi liksom utifrån det förstå den. Så därför objektet, alltså den saken som du vill att tittaren ska fokusera på, den vill du ha aningen ljusare än omgivningen. Givetvis korrekt exponerad. Så att här kommer det då in problemet. Normalt så sänker vi oftast ljuset i omgivningen i förhållande, alltså genom vår exponering. Och sen sätter vi lampan på det vi vill att de ska titta på. Tänk er spotlight. Varför har vi en spotlight? Jo, för att ögonen söker sig till det som är ljusast. Så det här rastret ger mig möjligheten att styra ljuset på vad heter det jag vill ha. Problemet är att de här tar plats, de väger. Och jag önskar jag hade en studio som var 3 gånger så stor. Så att jag kunde stuva undan saker och ha lite mer plats. Så man inte behöver klättra över allting hela tiden. Så kuta inte iväg och köp lampor det första ni gör. Men de här är jag väldigt förtjust i. För att de ger mig mycket effekt. Tar inte särskilt mycket plats. Men de kostar. Det är bättre just det här. Använd rummet. Alltså använd fönster. Använd befintligt ljus. I det här scenariot jag beskrev med att man kan ta liksom. Mitt bakljus är den här Fresnellen. Och det här är ju då en spotlightlampa med en optik för att jag vill kunna rikta upp ljuset. Och när jag pratar om, här pratar man om hårt och mjukt ljus. LED-panelerna, de ger ett väldigt mjukt ljus. Medan då en sån här spotlight med en Fresnel, den ger ett väldigt, väldigt hårt ljus. Och det vi pratar om då är skuggorna. Är det mjuka eller hårda skuggor? Har du en superoptik, alltså en så här följespott på en teater eller liknande, ja, men då har du ju ofta så här superdistinkta skuggor. Alltså de är så skarpa så man kan skära sig på dem. Medan har man en LED-panel med en softbox och dämpning, då har du nästan inga skuggor alls. Som till exempel här inne, det här är ju en, som jag pratade om i ljuddämpningen, på
På ovansidan här har jag lagt LED-strippar som jag har köpt. Och RGB-LED-strippar. Just för att det här är mitt vardags inkandens. Jag bara ger lite ljus, men det är inte så pass mycket så att det stör. Så att IKEA, ett IKEA-lakan, billigaste tänkbara, och sen en träram och sen en bygglampa. Och du har en softbox också. Sen kommer man in på sådana saker som vitbalans och färgkalibrering på lampor. Det blir lite mycket meck ganska fort. Så att jag hävdar ju det här med good enough. Bara lite ljusare på objektet. Om du ska filma en person som fotograf, ställ den med ryggen åt fönstret. Ställ personen framför. Du kommer så långt på det utan att du behöver köpa grejer för en mindre förmögenhet. För det är ju det. Keep it simple. Alltså KISS. Ju mer grejer vi lägger till, desto mer ökar vi komplexiteten, desto mer felpunkter uppstår också. Nu ska vi testa att gå ut. Och nu är det här att nu kommer jag utmana gränsen för vad vårt wifi i labbet hanterar. Så, och min trådlösa mic. Idag kör vi bara ljudet på min mygga för att vi ska försöka underlätta att ni hör vad jag pratar. Jag ska bara fälla ner det här stativbenen. Så, tjejen. Knacka på fönstret om jag vet att det går iväg för långt. Och utomhus är svårt när det är som idag. Det är byiga moln. Alltså, det gör att ljuset, ljusstyrkan kan svängas väldigt, väldigt fort. Utomhusljus för filmning, om man ska prata om optimal, det är faktiskt en moln idag. För då funkar ju molnen som en softbox. Vilket gör att jag får ett jämnt, ganska tråkigt ljus. Men det går aldrig sönder på mig. Alltså det är inte det att jag får några extrema, det här med dynamic range, det ljusaste och det mörkaste bilden. Nu står jag i skuggan. Och det är faktiskt inte så stor skillnad. Nu tittar jag på tjejen här och ser jag okej ut? Alltså jag är mörk i ansiktet. Mm. Men om jag då tar ett steg, då har kameran exponerat sig på utsidan. Nu är jag lite vild här. Och så tar jag ett steg ut. Då ska jag försöka få kameran att stå still här på stativet, så ursäkta mig. Nu står jag i solen. Jag kommer in. Aha. Jag gick för långt bort från mikrofonen nu. Till nästa föreläsning ska jag dra ut en wifi i trädgården. Så, nu står jag i skuggan. Solen är bakom ryggen på mig. Kameran är fortfarande i skuggan, men nu har jag gått ut i ljuset. Där har jag sol. Även om jag borde vara det här motljusbild. Jag borde vara ganska svart. Jag tittar på tjejen och ser om jag får någon. Är jag mörk? Ja, jag ser bra ut. Ja, sådär. Men det här är fortfarande en väldigt dum bild. Att ha. Det här var det jag pratade om även inne. Det här är ju liksom så här. Nu har ju motivet solen i ryggen. Det blir jättetråkigt. Om jag vänder på det. Samma fläck. Då står jag i solen. Och då borde det vara en ganska snygg bild. Alltså, eller snygg och snygg. Det är ju fortfarande en hipster i flanellskjorta i förorten liksom. Men ljus borde vara rätt. Och det är ju egentligen det här. Nu har jag, alltså som motiv nu så har jag ju solen i ögonen. Och här är det ju liksom så att, ja men jag får koncentrera mig på linsen. Titta in i kameran. Och take one for kulturarvet liksom. Så tänk på det. Alltså det viktigaste ni ska ta med från dagens föreläsning, det är var har jag ljuset? Och som fotograf ska jag alltid ha det starkaste ljuset i ryggen så att motivet får det på sig i ansiktet och ser snygg ut. För att det där, när man vänder på dig, ja men visst, fine. Man springer ju alltid på någon, ja men det är så jobbigt att ha solen i ögonen. Men fine. Vill du se ful ut? Så jag vänder vi på dig. Det är bekvämt för dig, men du ser inte så snygg ut. Folk är fåfänga. Okej, nu går jag in igen och jag ber om ursäkt för skak och dålig bild. Och så är vi inne i mörkret igen.
Så nästa del blir ju då action. Och då ska vi titta på inspelningsmetodik. Och nu har vi statister. Eller inte statister utan artister heter det. Så vi har, genom Lars har vi fått låna Martin som är arkeolog. Och så ska Shane, vad heter det, vara reporter och programledare. Och så ska ni få följa med och ut i trädgården. Så vi ska dra ut sladdarna, sätta upp kameran där ute. Och ska ni få vara med på en inspelning. Så vi ska köra igenom metodiken vi använder för när vi gör en inspelning. Och sen så har Shane lovat och ger ett bonusmaterial att ni ska få också hur hon sen resonerar och hur hon gör när hon klipper det här reportaget. Så nästa gång kan faktiskt bli riktigt jäkla spännande. Det är så mycket som kan gå fel.